Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt race på min kanal. Hej Softis. Hej. Vad är det här? Alla fick samma. What the fuck? Vad är det här för bil? Det är en trofej. Alla fick den. Men det stod att man fick... Wow, vilken traction det var på den här. Jag valde Kuruma. Oj, men vänta, vad är nu, det för någon, bil? Det är inte någon kontakt. Aj, det höll på att köra ut. Men vad är det för bil? Ja, men... Är det en Adder? Nej. Eller? Men vad är det då? Slipstream är på, by the way. Har du som åkt ut på högersidan? Ja, jag var inne på högersidan. Wow, vad tajt det blev här i... Ja. Det här var från... vad hette han? Ser du det här? Ja, du vet. Det beror på vad jag ska titta på. Ja, det var inte bara jag som hade det där problemet med andra ord. Ja, det går inte eller? Så snabbt här. Akta dig också. Ja. Jo, jag såg det. För jag gjorde en 360 så att det... Jaha. Så att jag fick starta med en nollspeed. Jag hör slippljud. Jag med. Men det händer inget. Nej, jag slippar på vockan nu. Eller ja. Jag slippar på dig. Jag försökte slippa på vockan, rättare sagt. Det här vet jag vad det är för bil i alla fall. Femporno! Femporno! Nej! Oh my god, jag trodde god, att jag man. Skulle slippa över den, men det gjorde jag inte. Jag trodde jag skulle slippa rätt ut. Jag trodde jag skulle slippa igen. Oh, här vet jag också vad det är för bil. Ja, men sluta och snurra i röret, Voxway. Det är inte roligt. Det var 5,5 minut för oss och 3 minuter för Voxway på ett varv, stod det. Så att vi får väl se. Snurrade jag över dig? jag totalvägrar att snurra. Jag tänker inte göra det. Jag förstår. Jag vägrar från och med nu också. Det gör du ju inte. Rebell. Nej, vad är det här? Wow! Nej, men... Oh my god! Sicken... Åh, herregud. Sicken grej! Du har ju i alla fall en custom snar. Ja, men vi kör Mickey custom. Det gör vi faktiskt. Men jag säger det att du har en custom. Ja, det har jag. Come Lyckas on, inte riktigt. Do it. Go shorty, it's your birthday. Oh. Go kortis, det är din födelsedag. Det är din frukost. Frukost? Nej, jag vet inte. It's your breakfast. Jag var så himla hungrig. Nej, softis! Softis! Åh, men för helvete! Jag har ingen koll på avstånd. Nu fick jag ju respawna här. Alltså, fucking seriöst! Vad nära du var. Jag såg inte att du var så nära. Åh, gräsklippare. Åh, så jävla illa, softis! Det var inte med flit. Är det skoj med GTA? GTA! Jag såg det, men jag trodde du var långt framför mig. Åh, din blinde jävel! Ja. It's a me. Jag hade säkert gått snabbare för att jag ramlat av den här och krypit fram. Jag ligger 8 nu. Jag låg på en riktigt stabil första plats. Vart du omkörd med gräsklipparen? Nej. Nej. Men jag ligger 8 sen den där jävla... Jag vet inte. Jag spånar ju inte om när jag blev knockad av dig. Nej, det gjorde jag. Jag visste inte ens vart checkpointen var. Jag kom på det efteråt att jag skulle nog inte ha respawnat, men det skulle jag ha gjort. Nu har jag blivit snurrad här av Grebo också, så det är lugnt. It's cool. Jag hatar det här spelet, cool. Jag hatar dig! Oj, vilka starka ord. Fucking, det här flyget igen. Fan, ser du på halloumi? Jag har den här i Falula. En? Räknar man det i... En halv. Räknar man det så? Ju, i antal? Men det är ju skivor. Har man inte liksom en bit? Vart ska jag? Jag vet inte. Var ska jag? Till nästa checkpoint. Fuck, jag åker fel! Jag vet inte vart jag ska! Till nästa checkpoint! Ja, men jag hittar den inte! Nej, det kan vara ett problem. Jag måste torka bort det här salivet från skärmen snart. Men vart är... Jag hittar inte den! Jag vet inte vart checkpointen är. Nej, men så spåna om då, för fan! Nej, men det är ju så här fucking röd grej! Jaha. Man vet ju inte om den är över eller under. Du har ju ingen pil på den. Du får la titta upp då. Du får la titta upp då, va? Vänta nu, vad händer? Jag låg
jättelångt, etta där. Ja. Oj, nej men softis. Det gjorde du, ja. Hur känns det då? Hur kan man inte veta vart checkpointen är? Hur känns det att du låg jättelångt etta? Jag är helt åt helvete, ja. Förstår du väl? Flytta på dig. Oj. What the fuck? Jag ramlade ner och slog huvudet i backen. Ja, målet var där. Varför fick jag nick of time för? Du drog nog ut den precis innan du skulle ha dött kanske. Jag och folk tar lite paus här. Faster. And faster. And faster. And vad står det? Faster, faster, nope. Faster, faster. Och sen står det nope. Okej. Okay. Okej. Okay. Ursäkta. Team, vad gör ni? Det var, fuck? Du körde på mig där, jag försökte, men det var någon annan jävel som knockade mig. Jag såg att du snurrade upp på väggen där. Ja, det var ju någon, vem det nu än var, som råkade dutta till mig. Ja, du försökte i alla fall. Ja, det är klart som fan jag gjorde. Men det var någon annan som inte ville det tydligen. Oh my god. Nu sprängs någon snart. Det är väldigt tajt där med planen. Ja, nu är jag tacksam för att jag kör lite efter faktiskt. Ja, det förstår jag, för det är väldigt... Ah! Gott folk, kör in i softis. Jag fick in min vinge i någons propeller. Huh. Oj, här är en massa pilar. Jag tror vi ska dit. Förmodligen. De där pilarna var bra, så det ska se ut som man vet var checkpointerna. Men vi ska ju inte dit! Nej. Åkte du dit? Jag var på väg. Grebo! Men det finns ju också minimap man kan kolla på om man osäker. Ja, det var det jag gjorde. Men de här röda, då ser du inte om den är över eller under dig. Nu ser du på de vanliga. Nu och det var ja, ni har ju i alla fall checkpointen mitt i röret där. Jag är upp och ner. Ja. Jag är respawnar. Ja. Ni har ju checkpointen mitt i röret där som sagt. Aha, nu är pilarna här. Men fucking Grebo vänder runt mig. Ja. Känner till det där med rundvändring. Nej, men vandring. Snälla! Ja, undrar vad det här är för fordon vi ska köra nu. Är det APC-en, tror du? Skiter i vilket. Uh-oh. Nej, det var inte APC-en. Det var en liten fyrhjuling utan med däck. Mm. Ja. Hur går det för dig då? Skiter det. Nu är det någon som slippar med. Det tycker vi inte om. Det är Vigge 2017. Vigge! Vigge! Fucking håll dig på din sida nu! Vigge? Ja, ja, Vigge. Där. Var kom han ifrån? Ja, det vet man inte. Han bara kommer där och leder. Du vet att när du åker in i mig sådär så är det Nishkut. Nishkut. Ja, han kommer här och leder faktiskt. Vigge. Jag är så långt efter. Oh my, jag skyller allt på Grebo. Ja. Faktiskt. Det, jag känner igen det där med att skylla på folk. För det... Ja, ja, ja. Men då är you hear me. Ja, hör dig. Ja. I hear you. Vad bra. Jag gick från en stabil första placering till en icke-stabil åttonde placering i förra racet, tack vare någon här i racet. Ja, jag softies. Gick från toppen till botten. Ja. Hur långt kan man nå? Ja, hit. Det är jag. Hit kan man nå. Wow, Keski! Wow, hur kom hur kunde du åka så snabbt? How? How do you do? There things that you do. No. Vad hände med Vigge? Han är sist. Han ledde ju nyss. Ledde han eller var han bara här? Han var på toppen i listan i alla fall. Emil! For fuck's sake! Jag säger att du knuffas med planen. Du ska inte säga någonting om knuffas jag med... Jag säger så! Du, vet du vad? Den här planet... Ja? Det har jag i custom. Ja. Nu kommer vi dö här! Jo, det gjorde flera stycken. Mm. Nej! Checkpointen! Vad gör du med mitt liv? Oh my god. Hej, Whippet-logga. Kan man logga ner, ladda ner den eller varför har alla den? Är den jättelätt att göra? Vilken? Loggan. Nej, jag vet inte. Jag tänkte om det var så här, typ en Steam Workshop. Kolla, det här kände jag in. Jag gick från en stabil första placering till en säker åttonde placering. Åh, vad är det som händer? Jag ska byta kanal här och sen ska jag gå och prata med Grebo. Ta lite paus här. Vi ser. Hej då.
Men var det du som körde in i mig där? Det är ingen aning, jag åkte ut i alla fall. Jag var helt säker på att det var du som satsade hjärnet för att få en kul mig. Nej, jag satsade hjärnet på att försöka hålla mig kvar på vägen. Men det gick inte. Oh my god. Och så fick jag inte min trusty old Wagner heller. Utan är jag fick har blå GTB bil? Fick jag. Jaha. Kommer vi åka ut nu? Kommer jag och Greve åka ut nu? Åka ut? Kommer... Nej, det är klara oss. Vilken jävla tur. Woohoo! Det är ju inte jag. Jag åker ut. Ja, precis det jag trodde att du skulle göra. Varför det? Nej, jag vet faktiskt inte. Jag hade hoppats på det bara. Kan man inte få se innan man hoppar ut vilken riktning man ska hoppa i? Tack, jättegärna. Vad gör jag? Nej! Det hade varit så jävla snyggt och så kommer det ett löv där. Så hoppar vi tre kilometer förbi checkpointen också. Nej. Ja. Ah, skoj. Skoj. Vad gör du? Nej, jag försökte komma upp på den här wallriden. Nej, det är en wallride. Ja, men det var den är på grus så det var lite svårt att liksom landa på ett bra sätt. Woohoo. Nej, men nu kommer du. Det är ju fucking trafik här. Ja, det vet jag väl. Ja, men de åker ju i wallrides hoppet. Det vet jag väl. Nej, varför gör jag så här? Vi med Keski. Varför gjorde jag så här? Jaha, okej. Jävlar, vad långt fram Grebo är nu. Aj. Nischkott Grebo, hoppa ut från banan när du snäll. Och nej, det är två varv. Ja, men skojar du? Nej, jag skojar. Nej, men skojar du, Whippet? Hur jävla dålig är du i kurvan där? Jag trodde att jag kunde sätta den, men det gjorde jag inte. För att jag är... Oj. Nej, men vad är det här? Ja, så dålig är jag inte. Jag ligger tvåa i och för sig. Men... Nej, men nu... Nu tog jag wallriden och flög långt åt helvete förbi där man skulle. Så nu kommer jag inte tillbaka. Ja, det är ju inte så bra. Jag landade på någon annan jävla väg. Ah, då får du ta... Det var ju en loop där. Uh-oh. Efter. Ja, är det här sån här? Är det här en norsk? Va? Jag hoppade förbi hela loopen och landade på andra sidan loopen. På vägen. Jaha. Och är det gick inte åka tillbaka. Norsk rondell, max 8 varv här. Är det? Ja. Nej, det här går inte. Jo, kör softies. Nej, jag kommer inte ens upp för wallriden. Kom igen, faktiskt. Softies. Fuck this. Kom igen, you can do it. Jag drunknar istället. Nej, här. Du kan... Oj. Ja, jag åkte ut i sjön. Oj. You can do this. Nej, det kan jag inte. Inte med den här bilen. Jo då, kom igen nu. Nej. Kom igen nu. Mitt hopp är uppe. Nej. Jag kan titta på avstånd. Jävla piss. Jag står här och tittar på den där norska rondellen. Det blir bra. Jag hoppar upp i taket. Ja, jag hoppar ingenstans. Nej, men varför? Ja, men alltså, seri fucking just! Det här är förärligt att ni ska behöva se på sånt här skit, men det är sånt som händer ibland. Inte alltid gå helt perfekt. Eller ja, det går nästan aldrig helt perfekt. Det går inte att hoppa upp för det här. För att den här checkpointen, och nu backar det ändå en bra bit. Den här checkpointen är så jävla nära så att man får inte den farten man behöver. Ska jag behöva åka tillbaks för hela jävla racet för att komma upp här, eller? Är det någon uppförsbacke? Alltså, men fucking shit, säger jag bara. Nej, men vad händer nu då? Då fucking shit! Då hoppar jag för högt, så nu hoppar jag upp i taket igen. Men fick du... Men du ska... Då är det rör, eller? Men det är ett rör med en riktigt jävla dålig vinkel. Ja, så kan jag säga. Lopa i röret då. Ja, men jag försökte göra det de första två gångerna. Eller de andra tre gångerna. Nu spelar Figgen Gold Rush här. Håller han på att tajma det här, eller? Alltså, vilken jävla rage-video! Vad fan är det här? Jag har inte varit med om sån här rage på jag vet inte när. Wow. Wow. Det är inte sedan förra året. Nej, nu var du jätterolig. Så, jätterolig. 2018. Första i år. Där. Oj, kom du, ja. Snyggt hopp. Ja, nu kommer traktorn och hoppar där. Softies, hur lätt tror du att göra... Kolla traktorn! Nej, han åkte igen. Hur lätt tror du att göra ett snyggt hopp när han har satt wallriden på en grusväg?
Ja. Alltså inte bara på en grusväg, utan på en grusväg du vet som är, oj, vet du vad vi saknar på den här vägen? Kan det vara en fucking kulle till? En liten, lite mer trafik hade ju inte skadat. Oh my god, man. Men när jag hoppade, då hoppade NPC:erna också upp i wallriden. Oh, oh. Ja, nu vet jag vad du menar med att hoppa över. För det gjorde jag. Ja, gjorde du det? Så jävla illa. Det är inte enda ens en, gången jag kom upp så flög jag helt åt helvete. Här. Det är inte ens en boost. Men det gick ju svinfort av någon anledning. Gott folk, glöm inte lämna en riktigt stor fet tumme upp. För får jag inte 500 000 tummar på det här jävla racet, då blir det ingen mer GTA. Ever. Nej. Usch. Och du vet, till och med när jag tar det lugnt så går det, så går det, så går det snabbt liksom. Men du tog den. Woo! Ja. Hur kan jag fortfarande ligga på en fjärde placering? Oh! Jag tror Grebo nailade på första försöket, för han var jävligt snabb. Ja, men det gjorde jag med igen. Första gången. Alltså, jaha, första gången. Gott folk, vi ses i nästa race. Ha det bra! Hej då! Hej då!